Hej och välkomna till en ny haul-video. Innan jag sätter igång med videon, jag har ju lätt att bli så här långrandig, heter det så? Alltså att jag liksom aldrig kommer till saken när jag pratar jättelänge om en sak och repeterar och ja, sånt där. Men för att videon inte ska bli för lång så ska jag försöka skynda mig. Men det är ändå några saker jag måste säga innan jag sätter igång. Och första grejen är att jag har ett sår där. Och jag och min lugg är alldeles för lång och jag har massa torrschampo och skit. Så jag ser ut som Robert Wells typ. Och jag är medveten om det. Och ja, och nästa grej är så här. Ni har säkert sett att den här videon har jag döpt till typ någon så här min sista haul-video eller någonting, förmodligen. Och det är så att jag ska sluta göra haul-videos, jag bestämt. För det första, jag frågar flera gånger, vill ni ha haul-videos eller inte? Får inget svar. Men det är så att efter så här, jag har ju varit på möten med så här för att jag vill volontärarbeta och så. Och jag fick en liten så här insikt efter alla de här mötena och samtalen och sånt, att liksom, jag vet inte, jag bara insåg liksom att folk har det så jävla mycket värre än vad vi har. Man vet ju om det. Man sitter här hemma i Sverige och har det egentligen bra, alltså med saker och vatten och mat och allt sånt där. Och så sitter det folk i andra länder som liksom får gå mil för att hämta skitigt vatten som elefanter badar i. Det har inte så mycket med saken att göra, men i alla fall jag fick typ, jag vet inte, jag kom till insikt med att liksom att jag sitter här och visar vad jag har köpt. När jag köper alldeles för mycket än vad jag faktiskt behöver. Så nej, jag vet inte. Jag vill sluta med haul-videos helt enkelt. Och jag kanske kommer lägga upp liksom bilder på typ det jag köper så på bloggen. Så vill ni se det så får väl, kolla min blogg. Men ja, jag kommer säkert också göra någon haul-video typ så här. Jag vet inte, när jag fyller år eller julklappar. Eller om det är något speciellt jag vill visa. Eller typ när man har varit på Ikea och kör. Alltså jag vet inte, det kommer säkert komma någon haul-video liksom genom åren så, men jag kommer sluta göra haul-videos där jag berättar liksom vad jag har köpt, alltså så här vanliga grejer, alltså kläder, allting sånt här vanligt man köper liksom i veckorna, nej men sånt där, för att jag shoppar ju väldigt mycket och dels nu behöver jag ingenting mer, alltså jag behöver inte kläder, jag har sjukt mycket kläder och saker och smink, skönhetsprodukter i överflöd, så det är ingenting jag behöver, men när någonting, alltså när jag väl behöver något eller ja men hur som helst, när jag köper nya grejer, jag kommer inte göra någon haul-video på det som jag gör nu. Så att nu har jag köpt massa grejer igen och jag kommer visa det nu. Men sen kommer det inte bli några mer haul-videos, jag kommer ju säkert liksom handla, även fast jag inte behöver grejer just nu. Men jag kommer ju handla liksom som en vanlig människa. Men att jag kommer inte göra haul-videos om det inte är något speciellt så. Så att jag kommer sluta med haul-videos helt enkelt. Det var väl det jag skulle säga. Jo, en sak till. Att ni som, speciellt ni som följer mig på Snapchat, har sett att jag har mått väldigt dåligt. Eller jag mår väldigt dåligt. Och jag kanske ska göra en video om det. Men jag kommer bara bryta ihop. Så jag har liksom inte, jag har inte psyket till det just nu. Och därför jag spelar in här videon idag också. Förlåt, gud, nu tjatar jag igen. Men jag vill bara att ni ska veta det. Att just nu är jag stabil, eller inte stabil, men just idag är det okej. Och jag måste få upp den här videon, som sagt min sista haul-video, så att jag liksom kan packa in grejer och skit. Men jag mår inte speciellt bra just nu. Och därför tar jag tillfälle i akt nu när det liksom är stabilt att spela in det här, så att jag försöker vara glad. Men det är inte bra med mig. I alla fall, vi sätter igång direkt. Första påsen, det går nog ganska fort, för det är bara filmer. Jag köper på filmer på, de hade, i lördags hade de på så här hemmakväll, så hade de typ halva priset för alla, på alla köpfilmer, alltså bara den dagen. Och då hittade jag lite liksom som jag behövde, alltså som, alltså jag vill ju bara ha mina favoritfilmer egentligen så. Men då hittade jag några så här mina favoritserier och sånt där som jag liksom inte har. Så det var skitbra. Sen har jag köpt mycket på loppis och så genom tiderna, eller man ska säga. Men först, eller de här köpte jag faktiskt på ICA, för där sålde de för 10 kronor styck. Men då köpte jag den här, jag kan aldrig uttala det där. Jag brukar säga ojoja, men det heter ju inte så. Den, skräckfilm. Och sen köpte jag Sinister, eller The Sinister, jag vet inte hur man uttalar det. En av mina favoritskräckfilmer, tvåan. Jag har redan ettan. Och jag hittade tvåan för 10 kronor, så jag bara, jag var skitglad. Så att de. Sen här fick jag av Tobbe, för att han har ju bara Blu-ray-filmer, så jag fick någon sån. Sen loppis. Hemmakväll. En jordskott, en skitbra serie också, kommer jag ihåg. Den här, dålig svensk film, men jag och Tobbe hade lust att se den förut. Och så hittade jag den typ för en femma eller vad fan det var. Fick jag Tobbe. Den här visade jag. Det är bara en sån där gammal film som jag haft lust att se. Och så hittade jag på loppis. Den här, 30 grader i februari, en av mina favoritsvenska serier. Sådär, när de är i Thailand, jag älskar Thailand och sådär. Och jag har ju ettan, men jag hittar inte den någonstans. Alltså, jag ska ha ettan, det är jag säker på. Alltså, säsong 1. Men jag hittar inte den. Jag fattar inte. Men i alla fall, jag köpte säsong 2, för den har jag inte. Det vet jag att jag inte har. Så jag hittar den på hemmakväll för, ja men då blir det ju 100. Halva priset. Så jag passar på att köpa säsong 2. Solsidan köpte jag också. Den sista säsongen som jag saknade. Så nu har jag alla.
Loppis också tror jag. Loppis. Det går fort nu. Fick jag Tobbe. Loppis, också skräckfilm. Den här, den ser jättemesig ut. Men jag för mig att det är den där filmen som jag faktiskt gillade förut. Eller som jag har letat efter helt enkelt. Lång historia. Sune sommar. Sune är ju bäst och jag har inte den på DVD. Sen köpte jag de här. Jag gillar inte Twilight eller de där speciellt mycket. Men samtidigt så har jag typ hela samlingen förutom den här. Så att jag kände att har jag ändå de andra så kan jag lika gärna ha liksom hela samlingen. En till skräckfilm, eller skräckfilm, den här var så jävla dålig. Alltså den spårar ur. Morran och Tobias, mina favoriter. Jag älskar dem. Jag har inte sett långfilmen dock. Och sista tror jag det är Family Guy, som jag och Tobbe på kollar på jämt varje kväll när vi ska sova typ hemma hos honom. Ja, visst det är kul, men det här är ingen som jag ville ha, men Tobbe ville inte ha den så att jag tog den, men jag ska väl sälja eller skänka eller så för att jag behöver inte den. Det var i alla fall massa filmer bara, typ mest från loppis och reor och sådär, typ 5-10 kronor styck. Och jag tänker inte förklara mer varför och hur och hit och dit, så att det var det. Sen går vi vidare. Har köpt massa torrschampon för brunetter, Batiste, som jag alltid köper, så det är inte ens intressant för er att se. Sen här, jag ska inte berätta för långt om alla för att då blir ju videon som sagt väldigt lång för att jag har mycket att visa. Det här är en ljusslinga jag köpte på ÖB, de sålde ut. Och mamma och jag stod så jävla länge för det fanns så mycket att välja på, de sålde ut allt och så. Och jag ville ha någon som jag ska ha över så här sängen, alltså sängkarmen eller sådär, när jag flyttar. Tror heller ej. Men i alla fall, men så stod vi visste inte vilken vi skulle ha för det såg ut som så här julgranskulor typ. Och ja, jag stod jättelänge, sen blev det den här. Men sen så sålde de ut på Rusta, som var mycket finare. Ni vet de här, jag tänkte inte ens på det då, men ni vet de här som alla har som ser ut som snöbollar som lyser, sån här slingor, som ja men snöbollar typ, fast jag hittar de här, för det, såna har ju alla tycker jag, eller verkar som, och de är fina, men det ser ut som liksom snöbollar. Och då hittar jag de här som är liknande fast det är spets, jag vet inte om ni ser. De sålde ut på Rusta typ 49 kronor eller någonting, och då är det liksom också såna här ljusslingor med bollar fast att det är spets. Och det är liksom, som mamma sa, ja det ser lite romantiskt ut. Nej men alltså såhär, inte för juligt och det passar in och vitt och de är lite större och så. Och då har jag redan köpt den här, men då tänker jag, de här, man kan ju slänga ner det i en glasskål eller glasvas och bara trycka ner dem. Och så tänder man så blir det liksom, ja men ni vet nog vad jag menar, det kan bli skitfint det också. Så att jag kommer ju behålla dem om man säger så, för det går att göra andra konstverk. What? Ja i alla fall. Nog om det. Sen på loppis, jag älskar ju loppis. Man kan finna så roliga grejer. Till exempel den här, köpte en burk. Det här är typiskt Isabelle, såhär gullegull pastellgrejer. Den här kommer jag ju inte kunna använda nu. Eller kunna, jag kommer inte använda den nu. Men också såhär när jag flyttar, jag har så jävla mycket burkar. Men jag tänker den dagen jag flyttar så ska jag rensa, jag ska sälja massor liksom det jag faktiskt inte vill ha, för att man behöver inte så mycket grejer liksom. Men den här var söt som ni ser. Från loppis. Sen fick jag min syster för att hon inte ville ha den. Och jag älskar Mumin. Så då fick jag en till burk. Mumin. Som hon inte ville ha då. Också på loppis så köpte jag den här. Det är en sån här bakplåt. Alltså en sån här ungsform. Eller vad säger man? Skitfräsch från Ikea. Nej. Jag vet inte. Men det är sån här. Det är äkta. Alltså det är teflon. Ni vet sån här man inte behöver ha något fett eller papper eller sånt där i. Skitbra. De brukar vara ganska dyra. Och jag köpte den för en 10 på loppis. Skitfräsch. Också såhär saker man behöver när man flyttar. Vi går vidare. Den här köpte jag av en tjej på så här, köp och sälj på Facebook. För att jag vill ju ha alla Katarina von Breda böcker. Jag har de flesta, jag saknar typ 3 stycken. Nog om det, jag tänker inte förklara för det jag har sagt i varje video typ. Men nu har jag i alla fall en till. Så att den köpte jag där, jag fick inte tag på den någonstans. Men nu har jag en till i alla fall. Sen som jag hittar här, bara ansiktsvatten, toner. Och en Victoria's Secret som de sålde ut för länge sedan. Jag har inte visat det, men det är inte så intressant. Jag har väldigt många sådana här, men de sålde ut. Yes. Nästa påse. Nu tycker jag är ganska snabb för att jag har ganska mycket att visa. Sen köpte jag faktiskt ett shampoo. Det är sånt här som liksom, jag brukar inte köpa shampoo och sådana där grejer själv. Men det här shampoo, grejen är så här, jag har en tendens, mitt hår har en tendens att bli väldigt fett eftersom jag har lugg. Det är därför jag har torr shampoo. Jag förbrukar ju typ 3 torr shampoo i veckan liksom, för just för min lugg, för att den blir så fet. Men samtidigt så har jag att min hårbotten flagnar för att jag tvättar håret för ofta tyvärr. Och det här stod alltså, det finns, har ni tänkt på det förresten, jag ska inte dra det länge, men har ni tänkt på att det finns inga shampoo nu för tiden där det står för fett hår? När jag var yngre då stod det alltid så här på för normalt hår, för fett hår, för tunt hår. Finns ingen för fett hår längre, alltså kolla i en butik, det finns inte. Och den här stod det inte heller det på, men när man läste om den så står det just så här, för hår som har en tendens att bli fett.
Och så står det som liksom rengör så att det inte blir fett men inte torkar ut hårbotten. Och det är perfekt för mig, verkar det som. Så att den här jag vill testa, men de är liksom lite dyrare de här. Eller dyrare, alltså den där brukar kosta typ 30 någonting för inte så mycket. Men nu hade de på ÖB för 18, så jag tänkte att why not testa. Nästa grej är bara två ramar som jag ska ha till en grej. Köpte på loppis också, typ så här, tror båda gick på typ 25, skitbilligt. De ska jag ha till en grej. Så vi går vidare. Andra grejen jag ska visa, ni vet i min julklappshaul-video så visar jag det här armbandet från, nu ska vi se, Aldrig ensam står det, från organisationen Aldrig ensam. Jag gillar att det här passar in, för det här, min tatuering står ju också för psykisk ohälsa, och så perfekt med armbandet till liksom. Men Aldrig ensam då, som jag önskar mig av Tobbe. Jag har sen innan, så har jag ett ljusrosa, och önskade mig ett svart som jag fick av Tobbe. Men grejen är att jag ska inte berätta länge om det heller, för att då blir det ju en jättelång. Men alltså de här elastiska trådarna, det går ju inte. Det första armbandet jag köpte för flera år sedan, då var det liksom färdigpärlat om man säger så. Men nu får man liksom göra själv. Och det är inte svårt att göra ett armband, men den här tråden, det går inte att knyta. Ni vet, sån här elastisk tråd. Och jag har kollat liksom, jag har testat allt. Jag har dragit hårt som en helvete. Jag har gjort knutar, jag har sökt och gjort massa olika sorters knutar. Jag har tagit lim, jag har så här smält, alltså bränt lite med, vet du, tagit tändare så att det blir liksom mjukt. Jag har skruvat, alltså jag har gjort allt. Och jag frågar om tips på Facebook, men allt det där har jag redan testat. Det går inte. Alltså det är för, alltså tråden är för hal. Det går inte att fästa i alla fall. Och då skrev jag till Charlie då på Aldrig ensam, och att det inte funkar typ. Och då sa han att det kunde vara olika trådar, så han skickade mig en ny, eller han skulle skicka mig en ny tråd. Men istället så fick jag ett helt nytt set, ja den där orangea ska inte vara där. Men då fick jag ett helt nytt set, jag fick liksom ett helt armband, skitsnällt. Jag behövde ju inte det så, men det är ju skitsnällt. Och då fick jag ett silvrigt till och med, så, som jag liksom inte har. Grejen var bara att jag fick inget N och inget M, men jag fick ett B. Så att det blev lite tokigt så, men det var jättesnällt. Men grejen är, det är samma grej där. Jag kan visa, min kamera dog som vanligt. Men det jag menar är, ni ser sån här tråd. Jag vet inte om ni ser, för det kanske inte är autofokus. Men det går inte, alltså kolla. Den åker upp. Jag vet, nej, ni ser ju ingenting. Åh gud vad dåligt jag visar. Alltså, ja det går inte att visa. Men ni förstår att det går inte att göra knutar. Det är för hal tråd. Så att jag vet inte hur jag ska göra. Jag har pratat med Charlie igen. Dels att det saknas bokstäver, men att det inte funkar. Och han har skrivit liksom gör si och så, men det funkar inte. Så att jag får helt enkelt typ köpa en ny tråd. Och den här tråden, det är ju samma tråd. Och det här funkade inte heller. Alltså det gick jättelångt, alltså det gick inte. Men på något sätt sen så fick vi liksom, vi limmade, jag köpte lim och fick liksom sitta och, jag vet inte vad jag gjorde. På något sätt så fastnade den till slut. Men det andra, alltså it's a struggle, okej? Det är omöjligt med den här tråden. Jag vet inte fan hur jag lyckades med det här. Efter lim och tändstickor och hit och dit. Men det, tråden är för hal helt enkelt. Gud, nu har jag pratat jättelänge om bara det där. Vi går vidare. I nästa påse hittar jag en dagkräm. För som ni också såg i så här julklappsvideos, videohalen, så fick jag mamma, så fick jag toner och en nattkräm i samma serie. Alltså Lumene, Basic Blue, de där. Men jag fick ingen dagkräm, så att jag köpte en dagkräm, för min dagkräm är slut just nu. Och då tänkte jag, då kan jag ta liksom hela serien. Nästa grej är faktiskt en tandkräm. Och jag brukar inte köpa tandkräm själv, alltså det är inte jag som står för det. Men det var när Tobbe var hos Tobbes mamma, så hade de en så här billig affär. Så de sålde ut så här Oral-B som ska vara så här skitbra, när jag har hört talas om dem liksom. Sålde de ut för 5 eller 10 kronor. Så jag bara okej, okay, så jag tog en sån. Vi går vidare. Sen har jag köpt på H&M, så har de ju haft att de säljer ut massa grejer. Alltså på rean så har de haft, alltså på smink och skönhetsprodukter så har de på rean haft så här 3 för 2. Och jag använder ju typ puder och sånt där dagligen, så att det, och ansiktsmasker och allting. Så att det var skitbra. Och då köpte jag på mig lite på rean som jag använder. Massa ansiktsmasker, ja massa ansiktsmasker för 10 kronor. Sen just H&Ms sånt här matt puder. Använde jag som sagt dagligen. Och så sålde de ut det för halva pris, alltså 50 kronor. Så att jag har köpt ganska mycket från H&M senaste tiden. Alltså varje gång jag gått in på H&M så har jag typ köpt just alltså såna där grejer. Just för att det använde jag verkligen dagligen. Så att det var skitbra. Också parfym, sån här liten som jag brukar ha i necessären. Mera puder, alltså jag har köpt massa puder just för att de här använder jag verkligen varje dag. De tar slut, så att det var skitbra. Man får passa på, ansiktsmask, massa sånt. Sen köpte jag även, ni vet videon där jag gjorde liksom
årsresumé tror jag det var, för 2016, så hade jag på mig en svart tröja, från, den är från H&M förresten, för några fråga, som har så här knytning här med, vid tutsen. Och jag fick ganska, eller ganska mycket, jag fick liksom, det var några som skrev att den var fin och så. Och jag gillade den också, bara att jag kände mig lite obekväm med att visa så. Men jag tycker själv liksom att den är fin. Och då köpte jag faktiskt en till, fast en, ja men typ, jag vet inte om du ser det, men så här gammelrosa. Jag är lite osäker, alltså jag gillar färgen, men jag vet inte om jag passar i den. Men de sålde ut den för 50 kronor på H&M. De säljer ju massa så här på H&M just nu, alltså verkligen massa rea överallt. I alla fall, så jag köpte den, en lika som där som jag har i svart, köpte jag då i gammelrosa typ. Vi går vidare. Jag ser att jag har ganska mycket kvar och videon har redan liksom, jag spelar in ganska länge, så jag får skynda på nu. Också, det här var från Åhléns för sig, men det här var också så här ansiktsvatten, toner och såna här avsminkningsgrejer som de också sålde ut massa på rean. Och det är också sånt här, det här köper jag just för att det här använder jag dagligen och det tar slut, så det är inte något onödigt, utan det här använder jag. Sen på H&M, body scrub, ännu mer puder från H&M, ansiktsrengöring från H&M, en till skrubb från H&M. Såna här, fast de tog slut ganska fort, med avsminkningsservetter som jag använder varje kväll när jag tar bort smink, sålde de också ut, så att jag har typ en eller två såna där. Ännu mer puder, alltså seriöst. Såna här man tar bort också avsminkningsgrejer fast i ögonen, såna här pads, ansiktsmasker, en till sån där parfym. Ja, jag tror att det var typ det från H&M, så att ni ser massa puder och ansiktsmasker och rengöring och sånt där som de sålde ut på H&M har jag liksom köpt på mig nu, eftersom det är saker jag använder. Så massa sånt bara. Sen köpte jag även de här, fast från apoteket, för det är från Ako. Den här är sån här Blemish Treating Moisturizer. De är tyvärr, det är ganska lite i den och den kostar typ 85, men de hade någon så här 20% om man köpte två eller vad det var. Och då köpte jag även den här, en ansiktsmask. Som jag ville testa jättelänge, från liksom Ako Spotless, ni vet de där. Den jag ville testa, och då var det ju två för någonting, så jag passade på. Sedan här i var det bara en, två saker. Och det var från Åhléns, och då köpte jag en sån här ett fotoalbum, för de sålde ut där också. Och det är sånt där, ja men det har jag redan berättat, det här med mina foton hit och dit, att jag vill ha liksom, jag har redan dragit den, om ni har sett någon video där jag pratar om det så vet ni liksom varför, men då passar jag på att köpa det. Sen köpte jag faktiskt såna här, skit onödigt, det står notes, alltså ett sånt här litet anteckningsblock som har en magnet som man sätter den liksom på kylskåpet. Det är också sån här när jag flyttar, då kan man ha den, den var lite söt, och så skriver man vad som behöver köpa, såhär mjölk när det tar slut, ja men ni fattar. Kanske skit och nödigt, det här kan man ju typ göra själv eller skriva på en lapp eller vad som helst, men ja, den var på rean, jätteonödigt, jag känner mig typ dum. Vi går vidare, och jag har ganska mycket kvar, så jag skyndar verkligen på nu, jag kommer inte berätta så mycket om sakerna. Nu är det mycket kläder, eller mycket, alltså jag håller ju på så här också att sälja på Facebook och massa så, för att jag har jättemycket kläder och saker som jag inte vill ha, så det, jag har för mycket liksom så. Just såna här skönhetsgrejer och sånt, det använder jag ju, så att det är liksom, det kan jag inte få för mycket av, för det använder jag alltså verkligen varje dag. Men just kläder och sånt, jag håller på att rensa ur lite och sådär. Så att kläder behöver jag verkligen inte, men ja. I alla fall, jag visar, jag kommer inte prata om det, jag bara visar. Här är från Monki, en sån här, och randiga tröjor. Jag räknade för jättelänge sedan, för något år sedan så räknade jag. Jag hade typ 36 randiga tröjor. Jag går ränder, vet ni. Men i alla fall, en randig tröja från Monki, en sån här crop top med lite, vad heter det? Knappar. Den var jätteskön och jättesöt, men då tänker jag, när jag köpte den, då ska jag göra mig av med några andra randiga. Sen också, de sålde ut då, allting är typ på rean som tur är. Och då köpte jag också en crop top, en vit bara, också från Monki, liknande fast det är en t-shirt crop top, en vit. Yes, just det, sen köpte jag, för det var något så här erbjudande någonting, så att jag tog på strumpor också, såna här korta, som är skitbra att ha i låga skor. Nästa grej är en BH, och det är så här. Nu ska jag inte prata länge om det här också, men ja, jag kan ju visa redan nu. Som ni ser, jag sitter och tar här hela tiden, för jag vet inte om ni ser. Så här blir det på alla mina, att det, de här byglarna, eller vad heter det, de sticker ut, den gör hål i så att det sticker ut. Så att jag, så här, jag har köttsår under mina armar jämt, för att alla mina BH går sönder. Så att det är en anledning. Mamma har sytt massa också för att de går sönder verkligen jämt. Men sen är det så här, jag använder för stora BH än vad jag borde ha. Alltså omkretsen, just de här är ju som de är. Men omkretsen, för att alltså, jag kan inte berätta om det för det blir för länge. Och jag behöver typ hjälp. Alltså jag vet att man kan ha olika så att den blir samma som den. Alltså sådär. Men jag har liksom för stort. För jag tror att det är att man ska få in två fingrar
misstolka inte. Alltså i ryggen, för att den ska ju sitta tight för att ge stöd. Men samtidigt, den ska ju inte skava, men den ska ju sitta tight. Men sen blir det att det väller över och hit och dit. Men så att jag använder alldeles för stor liksom omkrets än vad jag borde ha för att den ska sitta tight. Och mina sitter inte tight. Men eftersom jag är som en Michelin-gubbe, att jag har vätska under huden och sånt, det jag berättar, så blir det liksom, ja ni vet. I alla fall, så att då hittade jag ville köpa någon BH, speciellt någon vit, för jag har bara med så här mörka axelband. Såhär, i alla fall, så jag ville köpa någon vit, men helst på rean då, eftersom alla går sönder och att jag inte vet vilken storlek jag har. Alltså jag tycker det är skitsvårt. Och då provar jag på rean, men den här är också lite stor egentligen, men samtidigt den som var mindre kände jag ingen skillnad på. Så att jag får ha på den längst in och liksom, ja jag vet inte, jag har skitsvårt med det där, jag kommer ändå behöva köpa typ fler och mindre och sådär. Men ja, då köpte jag bara en vanlig vit på rean. Det här är en 90D om ni undrar. Och den är för stor runt om också. Men den här köpte jag som sagt på rean och så hade jag någon kupong. Så att jag köpte den här för 24 kronor. Så jag kände så här: okej, om den sitter lite dåligt och är liksom, den är ju lite för stor. Men jag tänkte, alltså jag tog den ändå. Sen så när jag liksom känner att jag behöver köpa fler så får jag liksom, ja men köpa någon annan, men liksom den här funkar så länge om man säger så. Nu har jag pratat jättelänge om det, men jag tycker det är så jävla svårt alltså, för att jag behöver mindre runt om. Den är alldeles för stor runt om. Den liksom, man kan dra flera meter. Men nu fick det bli den. Jag var skitstressad och ja. Vi går vidare. Här, oj. Ska vi se. Ja. Här ska vi se. Just det, här köpte jag, nej den här, det är en ansikt, vad heter det, handsprit bara. Men det kommer jag inte ihåg, det var någonting att man fick den med någonting, jag kommer inte ihåg. Sen här är en liten rolig grej. Den här köpte jag, det är en sån här klick eller vad de heter, sån här till hundar, som jag köpte på hundstallet när de hade julmarknad. En sån där ni vet, som man lär typ hundar tricks och typ, ja men när de gör något bra så klickar man, ja ni vet vad det är. Och den tänkte jag testa sen när jag har Sia, just för att pengarna gick ju till något bra och den kostade typ 5 kronor. Så jag tänkte, det är roligt att ha, sen när jag väl skaffar hund någon gång själv i livet, så att, ja. Samma sak med, vart tror du den vägen? Ja, jag köpte en liten tennisboll för att Sia som jag brukar ha, hon har inte så stor mun så att hon kan inte ha en stor tennisboll. Dels tycker hon inte leksaker är kul, men så. Men då köpte jag en liten, som låter, en liten tennisboll. Och som sagt, pengarna går ju till hundstallet och hundarna där och så, så att det är skitbra. Sen nästa grej är en primer som jag köpte på eBay för länge sedan, som råkade komma nu för någon vecka sedan. Den här baby skin tror den heter. Näst sista påsen nu, alltså den här videon blir jättelång, men tänk på att det här är min sista haul-video någonsin, typ. Alltså vi får se, det kommer ju, ja, jag berättade redan. I alla fall, här är en hoodie, en crop top, alltså en kort hoodie som jag köpte på Divided tror jag var. Den här har ni säkert sett förut som, ja, det står i alla fall Power to the Girls, står det på luvan, vilket jag tycker var skitsnyggt. Alltså det står liksom bara på luvan, sen är det en vanlig svart kort hoodie. Skitsnygg, och den har ni säkert sett förut. Så att den köpte jag för flera månader sedan, men jag har inte, som ni ser, jag har samlat ihop massa för att göra den här videon, vilket jag inte borde göra, för att har jag bara köpt lite så blir det ju kortare video, så förlåt för det. Sen köpte jag, och samtidigt köpte jag också, nu ska vi se, en sån här, för att jag tyckte den var så, den är så tunt och skönt material. Och Tobbe bara, den där ska du ha för att det passar dig. Och det är den här. Bara en sån här typ rostfärgad. Nu ser den jätteorange ut, men den är typ så här rostfärgad. Och materialet är så skönt, det är så tunt och stretchigt och mjukt typ. Men så står det Snap Queen. Tobbe bara, den där måste du ha för att jag håller på med Snapchat hela tiden. Så att den passar mig, tyckte han. Det var det från där. Sen, just de här. Just det, jag köpte två vanliga tennisbollar på hundstallet också. För att jag är hundvakt lite då och då. Så att, och de hundarna jag har haft några gånger, Isa och Mima, de biter sönder alla bollar. Men det är inte något intressant. Sen köpte jag de här också på någon loppis. Nej, vad fan köpte jag dem? Det här var länge sedan, det här var långt innan jul. Men det är så här en gelang med massa tomtar. Som jag tänkte att någon gång när jag spelar in video så ska jag ha liksom som en bakgrund så. Yes, nu tror jag det är näst sista påsen nu. Förlåt, skynda på. Alltså varför säger jag förlåt jämt? Ah, ja. Här är i alla fall på träningsleggings som jag köpte på rean på Stadium. För att mina träningsleggings har blivit dels slitna, men sen börjar de bli så här för stora typ. Så jag köpte på mindre om man säger så. Och det står bara, vad står det? Nu är de upp och ner. Running någonting. Svarta och sådär, och så lite neon så. Men jag vill helst bara ha svarta. Tobbe tyckte jag skulle ta några andra typ färgglada, men jag vill ha svarta och enkla. Så de köpte jag.
nu är det sista påsen, sista grejen här. Och det är, nu ska jag säga, träningsstrumpor. Jag vet inte om det gör någon skillnad, men det här är såna strumpor som ska vara när man tränar, att de absorberas, heter det så, landas typ. Så jag vet inte om det funkar, men jag tänkte testa för att, ja, när jag tränar. Och sen så ska vi se. Sen köpte jag en tröja till på H&M på rean, och den här är väldigt genomskinlig tyvärr, men den var fin. Det är en så här, den är mörklila. Den ser typ vinröd ut, men mörklila ish. Och sen i ryggen, det var det som var så fint, så är den så här snörad, som ni vet, som den andra tröjan hade ju på tutsen. Den här har i ryggen så här snörning, vilket jag tycker är en skitfin detalj. Men som ni ser är den väldigt genomskinlig. Så jag får se, men den kostar typ 50 eller 30 kronor eller någonting. Ja, men som sagt, det jag köper nu också, jag måste rensa min garderob. Och jag försöker sälja så mycket jag kan, men sen vill ju kanske inte folk ha, alltså köpa allting. Men jag försöker bli av med massa kläder, för att jag har för mycket. Också här så köpte jag ett till plagg på H&M. Nu finns det, de säljer de här ännu billigare nu än vad jag köpte dem. När jag köpte den här kostade den 75, jag tror de säljer för typ 30 nu. Men det är en body, sån här har jag innan som ni kanske vet. En svart, och så är det typ som nät här, alltså nät fast tätt liksom. Men här är en sån fast en vit, och det jag tyckte var fint här med den. Nu ska vi se om jag hittar, ja men här, det är så här på sidorna här är det så här genomskinligt transparent tyg. Samma sak som där, ni ser att det är en triangel där mellan tutsen, vilket jag tycker var skitfint. Men jag vet inte, jag känner mig inte riktigt bekväm med det. Men Tobbe bör man ta den, och båda lågt blodsocker och hit och dit. Så att jag tog den, så vi får se om jag säljer den eller behåller den. Sista två grejerna för den här videon är onödiga grejer. Alltså det är mycket som jag ångrar att jag köper. Så att det är liksom, jag ska rensa och sälja så mycket jag kan och skänka och sådär, för jag vill inte ha mycket grejer. Jag blir bara stressad. Men då köpte jag på TGR, för det behövde jag just då. Det här är vanliga så här, servetter till händerna, för att det är bra att ha i bilen. Och sen köpte jag matlåda. Matlådor har jag massa, och det finns billigare. Den kostar 10 kronor, det är inte mycket. Men det finns på ICA typ så här 5 stycken för 10 liksom. Men så står det once you go snack you never go back. Så är det en liten matlåda, söt. Sen var det att Tobbe behövde en liten matlåda. Och ja. Ja just det, här också, sista grejen. Här är ett läppbalsam som jag köpte, för att jag behövde komma upp i pris när jag var på H&M för länge sedan. Och då köpte jag den här, ett läppbalsam då. Jätteonödigt, för jag har så mycket läppbalsam. Men jag var så här, de skulle stänga och jag behövde någonting för att komma upp i pris. Så jag bara, ja vi tar den typ. Skitdumt, men ja. Det var allt jag tänker visa i den här videon. Mycket grejer, lång video. Ber om ursäkt för det. Om ni kollar klart på den här videon får ni gärna skriva det. Och skriva vad ni tycker med att jag slutar med hallvideos. För att, alltså såna här saker, det är ju inte allt. Alltså vad ska man säga? Egentligen så här, materiella saker betyder liksom inget. Alltså jag vill inte låta djup så, men det är liksom, alla människor, eller alla har inte det, men många i Sverige har det jävligt bra och överflöd sådär. Alltså folk rensar sitt smink och det är sådär, och liksom, visst, jag har skitmycket grejer också, men jag vill inte ha det. Alltså, dels blir jag stressad av det, men sen vill jag liksom skänka och typ ge bort det. Jag vill inte ha mycket grejer, men mycket använder jag, och sen så kommer jag rensa liksom hemma det jag har redan. Så att jag liksom, jag vill inte ha så här mycket grejer. Ja, tror det eller ej. Men det var den här haul-videon. Och ja, nu kommer jag inte göra någon mer haul-video. Förhoppningsvis, alltså. Jag kommer säkert köpa mer såna här saker framöver såklart, alltså i livet. Men jag kommer inte göra någon video på det. Jag kommer inte göra några mer haul-videos om det inte är något speciellt jag vill visa. Eller det kanske kommer någon gång, alltså så. Men annars kommer jag sluta med haul-videos här, för att grejer är inte allt. Men ni får gärna skriva om ni orkade kolla klart, även fast den här videon blev typ 16 timmar eller någonting. Ni får ha det jättebra. Vi hörs. Hejdå!